Hur hamnar jag här? Allting började här, på trucken, på IKEA Jönköping. Du var lite galen redan då. Man fick jala koll på er. Ja, det fick du faktiskt. Du hade alltid idéer. Du var som en liten vän i kampen. Att skapa en bättre vardag för de många människorna. Mickey! Ordet omöjligt. Måste raderas i vår ordlista. Endast den som sover gör inga misstag. Det som är bra för våra kunder är också bra för oss i det långa loppet. Det mesta är ännu ogjort. Underbara framtid! Så här noggrann var jag inte när jag stickte köttbullar för några år sedan. Min pappa varnar mig för att inte göra samma misstag som han gjort. Jag anstränger mig för att vara närvarande i det jag gör, både på jobbet och hemma. Jag är livrädd för hästar. Jag vill vara den lokala möbelhandlaren. Hej Mickey! Hej Mickey! Allt handlar någonstans om relationer. Hello! Hello! Inte bara på IKEA gör det så gå bra för hela Jönköping. På jobbet spelar vi kanske i olika lag. Men här på fotbollsplanen står vi på samma planhalva. Det är människorna här som skapar en kreativ och positiv miljö. Det sägs att den första IKEA-varmkorven, den såldes här i Jönköping. Så när en medarbetare kommer med en bra idé och jag ser den där glöden i blicken, då kan jag inte annat än att säga ja. Varsågod. Mickey, jag har en idé. Vi ska öppna en pop-up-butik i Jönköping City. Ja, det är klart vi ska. Så det gjorde vi. Så kan det gå när man tänker utanför boxen. Den blå boxen alltså. Vem vet vad vi hittar på nästa gång här på IKEA Jönköping. Vi vet ju att ingenting är omöjligt.